God morgon. Idag så är det onsdag och idag så är jag med Inge på jobbet. Och jag vet inte, jag är inte ens taggad på jobbet. Just nu är det, alltså jag vet inte hur jag ska förklara, men det är jobbigt på jobbet. Även om det inte syns, för jag försöker verkligen mitt bästa på jobbet. Personalen vill att det ska funka så bra och så här, så jag försöker göra så att de är nöjda hela tiden. Men det är jättesvårt. Så just nu så är jag inte ens taggad på jobbet för att, alltså jag kan inte förklara vad det är. Det är bara jobbigt. Men för att slippa tänka så tänkte jag spela lite Euro Truck Simulator. Så har den sagt att det är morgon, så jag har tagit på mig, jag håller på att packa min väska och ja, ska åka till jobbet, men jag är inte jättetaggad. Jag vet inte varför, men jag vet inte om det är för att jag försöker bara att göra alla nöjda där, men det är inget idag, så jag tänker att idag tror jag ändå att det blir bra, för att Inger förstår och hon vet hur det är. Det känns som att de andra inte riktigt fattar på samma sätt. Och idag på schemat så stod det att det var musik och att det var teater. Men jag vet inte om det stämmer eller inte, för ibland stämmer ju inte schemat. Så vi får se vad som händer när jag kommer till jobbet. Men nu ska jag packa ner allting, gå ner och äta frukost, fixa håret och sen åka till jobbet. Nu så har jag kommit till jobbet och det blev bara en sån här typ boll på huvudet. Men ja, det står ju att jag ska ha musik på förmiddagen, men det är nog ändrat. Och ja, det skulle väl vara nu och inte i eftermiddag. Ja, jag vet inte. Och vad ska vi göra i teatern? Det var stängt i, det är Alla hjärtans dag uppträdande, så folk får sjunga lite chansånger, får sjunga lite, uppträda lite, lite roliga historier, lite sådär. Så att vi kan gå in där och titta. Om man vill idag så får man gärna ha det temat Alla hjärtans dag när man uppträder. Men man måste inte det. Nej, precis. Man får gärna gå till kostymförrådet och hämta lite utklädningskläder eller lite så kostym om man vill ha det. Nu så har vi gått in till mitt rum igen för att vi ska välja musik och sjunga. Och eftersom det är Alla hjärtans dag så ska det ju vara en typ låt som passar till det. Så nu ska jag hitta någon musik som jag tycker är bra, som jag kan sjunga, som passar till Alla hjärtans dag. Alltså jag tänkte att Energi går ska ha någon, men det är liksom för poppigt. Nej, det är inte jag kom för dig. Jag kan inte läsa ut i nätet. Så vill jag ha att du ska dansa med mig. Den är också bra, men det är ju inte helt. Jag ser nu på is. Vi ska det som en dröm. Vänta, det finns nog kanske. Jag kom på det nu om man tittar YouTube, men det är så jäkla svårt att ta YouTube där inne. Allting blev typ fel, för vi skulle ha uppträdande och så skulle vi välja en låt som typ är med Alla hjärtans dag, eftersom det är det idag. Och jag har typ suttit hur länge som helst, jag hittar inte ens en enda låt jag kan sjunga. Och det är skitjobbigt, och nu är det slut och nu ska vi äta helt plötsligt. Allting är typ bara jobbigt och jag vill inte ens äta, för allting är bara så svårt. Jag vill bara hitta en bra låt. Mm.
Varför har du alltid den här maten? Jag vet inte. Du alltid har den. Alltså, vi började prata om voltage när det typ fanns. Så nu har Inge hittat typ så här av grunden. Och hon bara, ja men kan du den? Och jag bara, ja. Så nu ska jag visa den på ett bord. Okej. Okay. Första. Upphopp. Ja men det skiter vi. Det skiter vi, okej. Okay. Mm. Då är det grundsits. Vänta, väggen är för den. Men den är nu. Ja. Fana. Den är svår att komma upp. Ja. Oj. Kvarn. Alltså hästens mage är väldigt tjock. Sax del 1. Och sax del 2. Jag sa ju det. Sen har vi, nu har vi stående. Och sen har vi avhopp inåt. Inåt, okej, okay, men då får det ju bli det. Okay, jag ska se om det här funkar. Egentligen ska man ju upp där. Jag vet inte om jag kommer upp här på... Nej, jag kan inte lyfta mig. Nej, så skulle vi gå in i redigeringen. Men det är Mia som är i redigeringen och hon vet inte hur man redigerar där. Så vi vet inte hur det skulle gå här. Vi får väl se. Nu så har jag kommit hem från jobbet och... Alltså, det känns som att vi inte gjorde så mycket på jobbet idag heller. Jag vet inte. Men jag tycker bara det är lite jobbigt där just nu. Jag kan inte förklara... På ett bra sätt varför. Men ja. Nu har jag i alla fall kommit hem. Vi skulle på en sån här. Alltså till voltagen. Men typ. Det är inte voltage utan det är typ så här. Vi ska vara med dem som ska vara med i lägret i sommar. Men jag har fått lite. Väldigt lite äpplen. Så jag ska väl äta äpple. Och kolla lite iPad. Du får köpa en nya Barbie-kitten. Ja. Det är inte så bra grejer. Men det är kul grejer, men det är inte så bra. När drar vi igång en Farming Simulator 22 igen då? 23? Ja, jag kommer ihåg det som det vore bara ett par år sedan. Ja, ja precis. Vänta. Nu så har jag pausat med iPaden och ätit äpple. Så nu tänkte jag faktiskt gå och spela lite dator. Ska jag spela Euro Truck Simulator? Så det är lite mörkt här inne, men... Jag pallar inte tända mina studielampor. Jag vill ha det lite mörkt och mysigt. Men jag har inte lika ont i huvudet. Jag fick medicin för huvudet innan också när jag ätit äpplena. Men vi hoppar över det här med voltagen idag. För att jag inte mår ändå så bra. Så jag har ju fortfarande ont och sånt. Så de sa att det är bättre att hoppa det idag. Nu så har jag spelat, men nu tänkte jag faktiskt göra en sak jag såg på TikTok. Jag såg typ någon som gjorde ett morotshus av kartong. Så jag tänkte se om jag kunde göra det. Vi får väl se hur bra det blir, men jag tänker att det kanske blir bra. Ja.
kommer... Nu så var det dags att äta, men jag har kommit typ så här långt att jag har typ klippit ut 2 stycken, gjort en dörr, eller ingång, eller vad man ska kalla det. Så får vi se vad jag ska göra efter maten. Kanske måla den. Nu så har jag ätit och jag har även fått min medicin, för klockan var rätt mycket nu, sa de. Klockan är typ så här mycket. Så ja, jag skulle snart byta om. De har suttit i timstocken, så det är rätt mycket kvar ändå. Så de sa i alla fall att jag skulle typ ta det lugnt, titta någonting på iPaden eller någonting. Så jag tänkte att jag skulle titta på YouTube någonting. Men det kommer inte hända så mycket mer än att jag ska titta på YouTube. Och sen ska jag byta om till pyjamas och sen ska jag i säng. Men jag hoppas ändå ni tyckte om den här vloggen, även om det var lite sådär. Jag känner att jag inte varit jätteglad med. Men jag tänker att det är bra att visa när det inte är bra också. Men det var förra videon som kom ut, var inte heller så här att det hände så mycket på jobbet. Och så att vi mest redigerade. Men det kommer komma bättre dagar på jobbet. Men jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Ni får jättegärna klicka på tummen upp. Kommentera om det är någonting. Dela och prenumerera. Så ses vi i nästa video. Ha ett bra liv. Hejdå!